Jag har faktiskt också en diss track från min kompis Mario som vet lite för mycket om mig. Det här är saker ni inte vet om och som jag aldrig har berättat för er, som jag tänker berätta för er absolut. Och videon heter RIP Cecilia Sjöholm, official Manfred Andersson diss track. Och vem är Cecilia Sjöholm kanske ni tänker? Ni kommer förmodligen få veta när ni hör låten. Jag såg att El Chili hade bett er att göra diss tracks om honom och sen så har han gjort en video när han reaktade till dem. Och jag vill göra samma sak, jag vill ta hans idé helt och hållet. Hörrni, jag ska reakta till diss tracks om mig. Jag vet att det finns en del. Helt ärligt, jag är nervös. Okej, let's do this. Vi får det överstökat bara, jag vill kolla på dem här nu. Så jag har gjort det. Och vi börjar med Filip Winters diss track. Sa att du vill att alla skulle göra diss tracks. Du vill vara relevanta nyheter. Jag gillar flowet i det här, okej? Så när möjligheten dök och började jag skissa. Och tänkte att det är en chans jag inte kunde missa. Kyssa Manfred Erlansson. Den är mild än så länge. Men jag kan kanske lära dem som tittar. Att Universal tog in några strängar. Gav han kicken när de insåg på YouTube. Finns inga pengar. Medan andra musiker och första klassiskt skriver. Försöker Manfred att vara den svenska Justin Bieber. Det är ju en bra grej att sen inte snabbare. Men i ditt fall vet vi åtminstone att du är man. Vi vet när man får bra kontakt. Ni vet när man tar ner kommunant och skrevet och bara klick klick. Och det hela resulterar i en läggskild. Du kan glömma från kanalerna. Går ut i skrik. Shoot made a mistake. Ja, jag vet, okej. Din penis på din mobil. Så kan man basically säga att din Snapchat är fakt. Spelar ingen roll vad jag gör. Alltid samma visa. Sneak peek med nya låt. Vad har vi mer? Några tweets här. Är något som handlar om... Nej, jag är döv på ena örat. Absolut, det har jag twittrat. Jag slog svensk rekord på Subway Surfers. Klart jag twittrade det. 7 dagar känner jag på nu. 2 veckor sedan twittrade jag mig själv. Gått så långt att du inte ens twittrar något om dig. Nej. Det är nästan som att du försöker dölja att du är gay. Oj, 2017 nu Manfred. Det är okej. Filip, det här var bra. Det var bra flow. Det var bra beat. Du kan det här. Han har varit med i lilla Melodifestivalen. Så att det är good shit liksom. Okej, vi ska kolla på That's Antons diss track. Jag har träffat honom typ en gång på Guldtuben. That's it. Jag vet inte hur mycket han har att dissa mig om. Förutom jag dickpick såklart. Anton är här. Ny video. Idag ska vi tänka köra en diss track mot Manfred Erlansson. Han bad om det. Och jag lovar dig. Du kommer ångra dig. Cool. Gubben. Anton är här och gör det igen. Kommer köra loop med dig. För du är min vän. Men skicka inga fler bilder på din läm. Vad är det här? Fest och ha lampan på om natten. För Anton är den vilda djungelkatten. Du släpper upp en tease och gav folk hard disease. Dina följare kommer droppa efter min release. Har tagit alla pris. Vad är det här? Steppar utan mitt, skicka inte flera bilder på din dick. Ja, du har sagt that's det. That's Ant, du skickade kul bilder. Ja, men jag vill inte ha det här, okej? Så går ju. I remember like Jesus Christ. Nej, vet du vad? Jag vill inte vara elak Anton. Han snappat mig under hela tiden när man får göra det här. Och bara, du är min första diss track, du får inte hata mig. Och jag hatar det inte, men vad fan var det där? Anton, det var hemskt. Men jag vet hur det är. Men jag menar, du gick inte ens hårt. Det enda du hade var typ så här dick pics. Man bara, jag har hört den förut. Vi ska kolla på en kille som heter Terjus. Ni vet vem det här är, tror jag. Många har brytt om det. När han släppte den här så var det många som skrev till mig att den var grym. Att han gick väldigt hårt på. Och att jag borde kolla på den. Så att jag ska såklart kolla på den nu. Nu är jag faktiskt ganska nervös eftersom så många har sagt att han skulle gå hårt på mig. Så att det är bara att köra. I guess. Spänningen stiger. Tjena squad. Det här är Mr. Risgummi X2000. Let's go.
Manfred Erlansson, ja den mannen är han som skickar några dickpics och blir kändis då hon kärar dem. Hon är kär någon, fan är han besvärad dem. Kanske att han skickar skit om inte kåkon är i. Då ber om massa distracts, här med min L-chili. Du har fucking fuckat upp, höjer värmen till en milliga sånt. Du blir Willy. Willy tror Michelle ska inleda att den växer typ en milli. När du ändå håller på att kopiera från Johan, ska jag se till att det får feta sig dissen på jorden. Du har redan sett min gamla låt, du vet vad jag gjorde. Jag fick klulles och verkar lika väg som dina kanoner. Ha, förlåt, nu är nere ändå sparkar jag på dig. Men för fan, Michelle ser ut att vara starkare än dig. Varför har du något i halsen, borde pröva harka dig. Jag prövde att lyssna på ett par videos med sparkare åt dig. Okej, nej men alltså, seriöst Manfred, jag tycker verkligen om din kanal som fan. Alltså jag har kollat flera år. Alltså jag digger verkligen dig som person. Dishtracken är liksom bara för skojs skull. Psyk! Inte färdig, inte nu, kommer aldrig vara. Är det dina biceps eller kulorna från kalla ha? Behöver knappt förnedra dig Manfred, du klarar allting bra. Klinis ett problem med din penis, jag är det faktiskt svar. Nominerat flera år men kunde aldrig vinna pris. Dina musikala kunskaper mot mina är en fris. Please, please Manfred, jag kom in peace. Jag har inte ens gått all in, det här var bara en tease. Oh. Det där var grymt. På riktigt, alltså på, jag är inte ens offended. Det där var bra. Och alltså det här, skicka några dickpics och bli kändis då och kära då. Tyvärr så stämmer ju det ganska bra. Det var ju nästan som en sån här PR-grej fast ofrivilligt från min sida. Och den här, kanske att han skickar skit om inte kåkon är i det. Den är också för real. Alltså jag vet ju att det är sant. Det är ju det är därför jag inte tar åt mig också, för att jag vet att det här stämmer. Svensk frukostpoesi har också gjort det. Det ser ut att vara en snygg video, så att vi ska kolla på den. Manfred Aronsson, diss track 2017. Manfred, medan du kollar, glöm inte att gilla och prenumerera. För nu kör vi. Manfred, vi vet du vad, är redo för det här. Men nu kommer vi med full kraft mot dig så du lär. Sätta dig ner och inte säga ett skit. Låt det bollibom på nästan. Nu lyssna på vår hit. Slut på idéer så du skär från en chili. Säkert att du inte suger på hans chili. Men vänta, gick vi för långt? Nej. Vem fan bryr sig? När vi hörde din låt tease, tänkte vi att det lät som en stucken gris. Men du Manfred, du ska ha cred ändå. Du hann göra två låtar innan Universal sa hejdå. Jag sa också hejdå. Vad gör du nu? Fyra nya videos endast om din brud. Men vad fan? Jag tycker om Manfred, jag vill ha mina dickpics, varför slutar du skicka då? På tal om dickpics, hur tänkte du där? Vadå? Skicka bilden till en 13-åring, vad var det så här? Eller vänta, hon var äldre än så. Var det så du träffade Michelle? Det verkar så. Dina videos gör ont att kolla på. Du tror att dina byxor är lite blå. Ska vi prata om mina byxor alltså? Är det det? Okej. Byxor! Byxorna som jag har på mig nu är vita. Titta på dem. Och så tittar ni på de här. Det här är de som, ja ni vet. Så. Okej, så. Nu har vi rätt ut det. Igen. Jag har faktiskt också en diss track från min kompis Mario som vet lite för mycket om mig. Och jag vet att han kan gå exakt hur hårt han vill. Så att han kommer avslöja saker som jag aldrig har berättat för någon. Han kommer gå hårt. Jag är nervös nu för att jag vet, han har sagt att han går på saker som han vet att jag kommer bli arg på. Plus att jag inte ens har fått hans diss track än. För han sa, det måste vara en first reaction, så skriv till mig när du ska reakta till den. Så jag försöker få tag på honom nu, men han svarar inte. Okej, jag har videon och bara genom att se titeln så är jag så här. Det här är saker ni inte vet om och som jag aldrig har berättat för er, som jag tänker berätta för er absolut. Jag har inte gjort en storytime om det här. Så videon heter RIP Cecilia Sjöholm, official Manfred Andersson diss track. Och vem är Cecilia Sjöholm kanske ni tänker? Ni kommer förmodligen få veta när ni har låten. Okej. Du ringde ville ha trap i dig. Du är en ung man och vi skadar dig. Är du massor, she's 50 shades of grey, för jag frågar dig. Frågar dig, alla brukar fråga sig. Du är en rik kille och har YouTube fem, så varför vill inte din klass vara med dig? Jag frågar dig här, jag frågar dig nu. Jag frågar dig var, och jag frågar dig hur. Som du frågar dig där, som du frågar dig hur. Som du frågar dig var, när du fattar att du var katt. Nej. Ja, jag tror ni fastar inte till det ännu. Nej, jag har aldrig sagt. Men
Vänta, vänta. Det där var hårt. Det där var riktigt hårt. Jag tror det värsta är Marius attityd och att han ser så arg ut. Och det är grejer som säger. Först och främst vill jag säga att mycket av det han säger är inte sant. Han har kommit på det, för det ska vara en diss track. Ni förstår det här redan. Jag har inte sagt att jag hatar mina fans. Jag har inte sagt att det är någon annans röst i tis. Men det förstår ni. Hur som helst så är det mycket saker som han säger som är sant. Som han vet, som de flesta inte vet. Cecilia Sjöholm, en catfish som jag pratade med i typ ett år, som visade sig vara en annan person. All skit du snackar när fågel intresserar, alltså att jag snackar skit om folk, det är det han menar. Okej, en sak, jag trodde nästan att det skulle vara lite värre. Marius visste jag att det skulle vara hård, och den var hård. Jag tror inte att ni förstår riktigt allting. Det var mycket grejer som så här, som ingen förstår, som bara blir hårda för mig, för att jag förstår det. Ifall ni gillade den här videon, glöm inte att trycka på tummen upp. Och ifall ni har missat min senaste video, så spelar jag upp en vers av min låt Jackson som ingen har hört förut. Vi både skrev och spelade in den och sen klippte vi bort den ur den färdiga låten. Så att ni inte hört den förut, så ifall ni vill höra den, gå och kolla på min senaste video, den finns där. Och ifall ni inte redan prenumererar, tryck där. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram. Nej, det här är inte clickbait. Det finns en till vers till min låt Jackson. Nu lyssnar vi.